Han var på bild. Jag skulle filma de fina palmerna. Ja, men jag var väl finare. Ja, faktiskt. Ja. Jävlar vilken fontän. Jag måste kissa sen på Popeye Village för jag vill inte gå på våra toa. Nu kom vi nyss hem till hotellrummet. Så har de vikt handdukarna, de har vikt sovkläderna, de har vikt klara sovkläder, strumpor och filten. Har de rullat ihop laddaren också? Ja. Alltså, fan. Fan vad gulliga. Mina saker har de inte rört här i alla fall. De ligger kvar som de låg. Då går vi upp på solen nu då. Nu ska vi upp på solen. Ah, fan vad små de här var. Var de? Mina är perfekt. Ja, aj. Så vi packar ner lite solkräm och sånt här. Nu är det bara att gå. Får jag lägga ner lite? Ja, ja, men du hade visst en handduk. Men var är din handduk? Min handduk är där i. Vad ska du packa? Oj, hej. Den här gröna. Du hade ju en igår. Ja, men du hade inte tackat med den, det var därför. Nej, jag hade glömt bort det. Oj. Blev det mörkt? Har du låst? Nej. Ja. Jag lägger den i din påse. Ja, gör det. Jävlar, det blåste fan mycket här ute. Jag kommer in igen. Vi har duschat och så. Och vi har bytt om. Så jag har satt på mig det här. Men nu så ska vi gå och köpa frukt. Som mat. Ja. Nu har vi kommit tillbaka hem. Och det vi köpte var varsin macka. Det här var ham and cheese. Så den ska vi äta, eller jag ska äta den. Och Klara tog någon med fisk. Fiskmacka, det lät fan inte gott. Och sen har vi en sån här fruktsallad. Mm, så det ska vi äta nu och kolla på bäck. Nu ska vi gå upp och sola igen. Så jag bytte om, men Klara ville inte sola så att hon har på sig klänning och tjocktröja. Nu är jag på väg tillbaka ner till rummet för att jag började frysa. Klara är redan där för hon vill ju inte sola. Så jag gick ner för ett tag sedan. Hör ni hur det låter? Fan, ingen lugn och ro någonstans. Jag vet faktiskt inte vad vi ska göra nu. Vi får se vad som kommer hända. Här har vi då Klaras pizza som hon har köpt här. Och sen här har vi min. Ser ni skillnaden? Ja. Kolla liksom. Ja. Den känns ju väldigt bra. Kolla, du fick massa så här. Vad fan är det här? Oj, fan vad god den såg ut. Nej. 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 Hur fan såg din ut då? Ja, så här. Nej, den här god. Vi har gått och köpt lite frukt igen. Eller Klara köpte frukt igen. Men vi ska typ gå och sova nu. Men här har jag bränt mig idag. Här har jag bränt mig idag. Och här har jag bränt mig idag. Och Klara vill nog också fram så som ett fettenäs. Ja, här har de köpt det här. Ja, men du har bara köpt frukt. Ja, men det innehåller fruktsocker. Ja, men. Ja, men vi ska typ sova snart så att vi hörs väl en annan dag. Hej då. To a very large supermarket, Lidl. Yes, we have that in Sweden too. Okay, yes, I know it's all over Europe, yeah.
ska på oss.